resmål för cash. Och jag har träffat Twitter-eliten. Jag är liksom inte med. Vad är det du vet nu? Frans Strandberg. Frans Strandberg, han är antagligen jättekänd. Vad jag förstår. Ja, Fredrik säger det. Fredrik och Simon. Och nu får ni berätta för mig, varför ska jag börja twittra? Vad jag tycker Facebook räcker. Det är mycket smidigare. Alltså det är på Twitter, vi hånar ju Facebook. Jag måste börja twittra. Nej, du måste bara modernisera. Ja, men det är ju det du säger, jag är inte.